Duktig tjej. Wow. Hur duktig du är, gumman. Hej. Simmar du? Hej, vad duktig du är. Hej gullis, hur duktig du är. Wow, vad duktig tjej. Ja, det visste du inte att du kunde. Duktig du är, Tundra. Wow, så duktig tjej. Wow, hur duktig du är. Duktig tjej. Bra. Ja, duktig. Hur duktig du är, gumman. Jo, söt nos. Ja. Det är så att jag dör, jag orkar inte. Shoot.